Okej, idag kör vi absolut inget intro. En snabb brief bara, en snabb, jättesnabb brief medan jag åker hissen nu. Vi var här i natt och Melissa hade förverkar, eller ganska mycket verkar. Men vi åker hem sen, vart hemma hela dagen. Nu är klockan typ 10 på kvällen och Melissa är öppen 4 cm. Och vi ska föda barn. Och jag är skitnervös verkligen. Kylie föddes. Vi kan ta oss hem, vi går inte med Melissa nu. Äntligen tog jag en lugnande snus. Idag får man säga att man tog en lugnande snus. Alltså vi, klockan är 20:12. Vi kom hit vid 9, va? Melissa hade sjuka verkar. Och som jag berättade innan så vi var här faktiskt natten till idag också. Och trodde vi skulle sätta igång. Så vi var här, vi kom hit vid typ 3. Och åkte hem vid 6:30. Jag vet inte vad jag sa hissen förut när jag pratade om er nyss. Men skitsamma. Så var det ungefär i alla fall. Så vi har varit hemma hela dagen idag. Och sovit. Och sovit. Jag har sovit 3 timmar. Lugnt. Vid 9 så går vattnet lite grann hemma. Och verkarna börjar alltså direkt, verkligen direkt och blir jättestarka på en gång. Vi var uppe här vid 9:30. Vet du en sak, Tobbe? Nej. Du behöver inte berätta allt. Vi kan göra en förlossningsvlogg sen och berätta. Okej. Okay. Men nu sitter vi här i alla fall 7 cm öppna. Öppna 7 cm. Och hon är väl redo för landning, så att säga. Ja, och du borde ta ett djupt andetag, för du vet inte ens vad du snackar om. Nej, jag är trött också. Och alltså jag ska vi säga bra. Att vi hörs på BB då? Vi hörs på BB. Alltså jag vet inte nu vart vi slutade den här lilla videon med igår alls. För jag var helt uppe i varv och helt så här. Jag visste inte ens vad jag snackade om helt ärligt. För att jag var helt... Du var ju inte med, så du vet ju inte. Men jag var ganska stressad egentligen. Leo har varit hos mamma, hos Nathalie alltså. Och jag åkte ju hem direkt efter förlossningen nästan när Melissa skulle gå till BB. För att det var fullbelagt och det var vice versa. Så jag ville hem och sova. Och sen hem så jag kunde ställa ordning allting så allting är tipptopp när Melissa och bebisen kommer hem. Så då faktiskt med mig... Nej, jag tog inte alls med mig dig. Jag är fortfarande lite grogg i huvudet känner jag. Nej, men i alla fall, jag ringde hit Leo för han ska få hjälp med att ställa idag. Och sen måste vi åka och fixa isofixfesten till bivarnstolen. Och sen ska vi förhoppningsvis åka upp och hämta dem. Men det här blir en jäkligt sjuk vlogg verkligen. Men jag hoppas verkligen den här gången att ni har överseende med att det är lite så här hackigt och lite hoppigt fram och tillbaka. Mm. Ja. Vad ska du göra nu då? Fixa köket. Bra grabb. Bra grabb. Pappa? Ja. Ligger en handduk i V50? Det ligger en handduk där för att inte bebisens fostervatten ska komma i bilen. Det är inte så här jättetrevligt där inte med fostervatten i hela bilen. Därför ligger en handduk där. Men nu kom det ingen fostervatten i bilen så du kan vara lugn. Ja, bra. Så nu kan du åka V50 alltså? Absolut. Ja, bra. Ursäkta ljuset i det här köket, men det är som jag sa i tidigare vloggar att det är väldigt gult och fult. Ha, det rimmar ju. Gult och fult ljus. Nej, men Leo ska visa köket här. Jag och Melissa har inte varit så jättebra på att ställa sista dagarna för att Melissa har haft det ganska tufft egentligen. Jag ska med föda barn snart. Det sjuka är att ni vet att många så här som mycket att göra anställer städerskor och städar och grejer. Det gör inte vi, utan vi anställer Leo istället för han är mycket billigare. Leo tar bara 500 spänn i timmen medan städer kan ta 700. Du vet, jag tar 3 miljoner i timmen. Oj. Så, vart är mina pengar? Vart ska de här vara? I skåpet. Ah!
Okej, hemmet färdigställt. Nu ska jag ut och köpa lite käk. Köpa Red Bull ville Melissa ha. Och sen ska jag faktiskt gå upp till sjukhuset och se hur det är med dem, tänkte jag. Och jag tänkte att ni skulle få följa med dit. Så där, nu har jag varit och handlat Red Bull, kallt kaffe och massa McDonald's mat. Nu är jag på sjukhuset och går in faktiskt typ nu. Alltså jag är ledsen, men nu ligger de och sover. Alltså de är helt utmattade, både Melissa och bebisen. Vilket gör att jag har inte så mycket mer att filma egentligen. Det här blir en ganska kort variant av vad som faktiskt hände. Jag tänker att vi ska göra en förlossningsvideo sen också där vi liksom förklarar mer. Det här var i alla fall något som visar lite grann om vad som har hänt och att bebisen faktiskt är född. Hörrni, så länge, ha det bäst.